på er och välkomna. Idag har jag en gäst här. Ni har sett honom i någon vlogg när ni överraskade mig. Precis. Det är i alla fall Mikael, min bästa killkompis. Mm. Och jag har idag en utmaning till honom. Jag är rädd. Han ska få sminka mig idag. Vi har pratat om det här nu de senaste dagarna. Mm. Och nu är dagen kommen. Så att jag har lagt ut massa smink och borstar och allt sånt. Och jag ska inte hjälpa honom, utan han ska försöka lösa det här på egen hand. Och ärligt talat, jag tror att du har lite känsla för det. Du tror det? Jag tror att du är bra. Ja, nej. Har du inte lite koll? Lite kanske, men alltså jag har gjort det innan. Nej. Så jag har då också en liten bonusgrej. Det är att jag vill att han ska skapa en look med Jeffree Star x Shane, The Conspiracy Palette. Och här har vi läppstift. Mm. Och det här är ju verkligen en färgglad palett. Det blir kul. Så du ska få hitta på någonting. Ja, färg är ju nice. Det gillar vi. Mm. Det gillar vi. Och sen så har vi ju lite läppfärg här. Nej, men är du redo? Jag är redo. Inte redo, men vi kör väl ändå, tänker jag. Vi kör. Frågan är om jag ska få se min spegeln eller inte. Nej, jag tycker typ inte. Okej, okay, då får jag en liten chock sen då. Foundation kanske man ska börja med. Eller så, vad är detta? Primer. Gud, jag tar den här. Ja, ja, det är bara att ta. Nej men gud, nu skakar jag. Det här är inte okej. Nu kör vi. Jo, men det här blir bra. Det här är typ krämigt. Det känns som typ ansiktskräm. Mm. Det är lite glansigt alltså. Ja, du får ett glow liksom. Oof, jag gillar glow. Jag skulle inte dricka träd på limonen. Skakar som en Duracell-kräm typ. Vi har de största rödbussarna. Det behövs i dessa tider. Det är så dystra tider. Gud, det här är typ mitt kall, känner jag. Jag är så duktig. Vi kör fem snabba med Mickey P. Ja, kör. Hur gammal är du? Jag är 19 år gammal. Detta är så. Du vet redan allt om mig. Nu tar jag en foundation här. Jag bara smeta ut kanske. Jag tänker foundation är ändå typ grunden. Men över en borste. Jag, inte med händerna. Eller, en svamp. Gud, jo, men det har jag sett. Det är inte så mycket kvar när, så du får skaka den. Svampen eller den, denna? Den. Ja, den. Svampen. Fem snabba frågor att lära känna. Ska man dutta det? Oh, det blir coolt när man duttar det. Kinderna bara. Favoritmat. Favoritmat. Sushi och tacos. Ja, det är som varje svenne någonsin typ. Vad vill du göra i livet? Flytta härifrån. Börja plugga. Men nu tänker jag, nu är ju det klart. Fit Mystic. Men detta är väl concealer, tror jag. Mm. Ja, så heter det. Jag har sett folk ha det under ögonen, tror jag. Mm. Oj, nej men gud. Som en lite såhär trekant typ. Oj, oj, oj. Mario who? You're coming for him. Får hålla i sin hatt. Because I'm here to take it. Det är otäckt när någon annan gör det. Ja, det står inte särskilt när jag gör. Puder, tänker jag. Då tar vi loose setting powder. Fast nej, det här vill jag ha, tror jag. High glass finishing powder. Det låter som att man avslutar detta kapitlet typ. Nej, den vill jag inte ha. Den var alldeles mjuk. Sån typ. Alltså jag har verkligen ingen aning vad jag håller på med. Men vi kör. Jo, men det här blir typ bra tror jag. Store makeup and cursive. Cursive. Finishing powder. Alltså om ni bara visste hur länge Lisa sitter på toan. Och det är liksom, hon gör ju inte saker det, utan hon sitter bara och kollar på TikToks. Kommer ut igen efter en kvart och bara... Bara Roxanne! Ja, ja, det är verkligen på den nivån. Det är verkligen hemskt. Jag har tagit över ditt liv. Nu kommer Alfons ramla ner. Oj. Jo, men här står det till med contour, blush, bronze, highlighter. Men ja, det kan man ju ta. Det kan man ju så här... Det kan man ju ta. Fixa det. Mm. Men då vill man ju ha en sån här smal typ om man ska så få fram kindbenen, tänker jag. Och käkbenen och allt vad det heter. Oj, den här var cool. Mm. Så. Vänta lite nu. Det här är... Jo, så jag vet inte hur mycket man ska ha heller. Man vill inte se liksom... Ut som en sån fartrand liksom. Jo, men det här blir ju inte så pjåkigt hörni. Kolla inte. Gud, vilket glow du har. Jag tog mig äran för den. Men sen har jag sett att folk tar lite sånt i pannan också. Lite här uppe vid hårfästet. Vi kan testa det också. Nej men gud! Som ett blåmärke. Det duger. Det duger.
Men sen ska vi ha jawline. Mm. Den måste vi ta. I'm coming for you, Carlson, too. Ja. Jo, men det här blir... Just det. Näsan är viktig. Den ska vi ta och rama in lite. Mm. Oj! Jösses. Gör så här. Gud, du borde typ bli skådespelare. Jag fick ju en förfrågan om en film en gång. Jag fick vara med i nya skolpjäs, så det är så. Jag var liten så hade vi en pjäs och då var jag en ankunge. Jag vill typ höra dig kvacka. Nej, men du var säkert jätteduktig på att vanka. Jag kunde snurra runt och jag kunde rulla på marken. Wow. Lite mer än vad min hund kan. Är det highlight-dags då kanske? Jag vill ju att du ska se ut som en spegel nu liksom. Du ska så här verkligen skina om dig. Vänta, jag får lysa en gång och se. Wow. Åh, hjälp! Gud, det känns som en liten så här guldtacka. Hiding my money in there. Jag gör med mina 3 kronor där. Du ser så nöjd ut! Ja, men lite blush kan vi ju ta då, när vi ändå är i farten. Mm. Jag vet inte ens om man använder blush, men liksom. Ta lite beskinnande typ. Jag tänker att det ska bli så här rosigt, typ lite gulligt så. Ögonbrynen med. Hur gör man ögonbryn? Det är väl typ det är ingen har svaret på här i världen. Men vi kan ju ta lite sån ögonbrynsgelé. Vad långa ögonbryn då? Eller såna stora? Ja. Mina ögonbryn sticker ut. Men detta kanske man skulle gjort innan. För nu smiter jag ju ut all Lisa. Mycket. Gud, det ser som så här piggsvin typ. Åh nej. Nu är jag skakig på handen. Gud. Vem är det som kommer hem? Hallings. Hej! Tjena! Är jag fin? Helt ärligt, ser jag inte... Ser du ingen skillnad? Nej, jag ser inte. Han uppfände! Men gud, det ser som dina ögonbryn typ 2014. Såhär. Jag vill ha en färgglad, somrig look. Jag ska sitta och dricka en kall cola vid kajen. Visa Jeffree Star hur bra du är. Och Shane. Men lite rosa hade väl varit lite sött. Nu kommer jag blåsa ditt öga bara så att du vet. Gud vad stora ögonlock du hade. Jag vet inte om det är en komplimang. Jo, men det är så här bra om man ska ha ögonskugga. Då får man ju plats med skit. Nej, nu trillar ju ner under, vänta. Så ta det så bara. Ja, men det är lugnt. Det blev inte så hemskt. Vänta, sluta nu. Kommer det här bli fult? Oj! Trisha will be proud. Nej, kommer hon verkligen inte. Hon kommer ju blockera så att säga. Nej men gud, det här var ju inte så tråkigt. Alltså, jag kommer ju aldrig kunna visa det ut. Så du kan ju glömma att sitta när jag vill brygga min cola. Men nu kör vi det roliga. Jag har sett Micke lägga en eyeliner. Och det blev hemskt. Nej, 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 nej. Går du att ta bort med denna? Snälla svara. Du vet hon är på TikTok som har typ som en mask med eyeliner. Det kommer vara jag efter att du är klar med den. Det kanske inte var mitt kall ändå. Vi kan göra det här för själva. Mascara då alltså. Dina ögonfransar är typ 3 kilometer långa. Jag kan verkligen bli blind av detta. Jättebra att du säger det nu. Det ser ut som en sån här farao typ. Eller sån typ Kleopatra. Då kanske det bara är läppstiftning kvar. Mm. Nej, vänta. You know your steps. Jo, det. Men det har jag sett folk göra. Frågan är vilken som passar bäst nu. Jag tänker den här mörkrosa nästan. Mm. Det luktar typ jänka. Jänka och jordgubbe. Det gör det. Gör så här. Får inte mig att skratta heller. Då får du fasen skylla dig själv. Jag vill inte mer. Alltså det här var inte ens roligt längre. Gör så här. Jag så här puss. Sån puss, puss mun. Nej, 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 det här går inte. Say no in cursive. Nej. Det var inte bra. Nej. Jo. Nej. Nej.
Jag är ju färdig, men jag är inte nöjd. Det här var skitsvårt. Okej, ska vi göra en close-up nu eller? Ja. Igen. Are you feeling this look? I'm totally feeling it. Jeffrey's shaking in his boots. Det där var skitsvårt. Du gjorde bättre på Matilda. Va? Är det så illa? I'm glowing. Du la det här, det är typ en highlighter. Det är det. Som du la in i mitt ansikte. Oj, ja. Det står jag puder på, tänker jag. Så då tänkte jag bara, okej, okay, köper det ändå. Så skylla sig själv, va? Falsk marknadsföring. Bortse från ögonbrynen, ögonsminket. Ja, men jag har inte sett ögonbrynen. Nej, kolla inte på dem. Vad tycker du nu, va? Känner du, wow, henne vill jag pussa? Yes. I'm pretty. Ska vi ta en drink i vattnet? Alltså, nu då? Hade du frågat så hade jag nog sprungit åt andra hållet. Jag ska bara sätta på min sommarklänning. Helst inte. Det är lite skillnad, okej. Ja, okej. Jag köper det ändå. Jag köper det. Känns bättre i hjärtat. Men alltså bortsett från ögonskugga, eyeliner, läppstift. Du tar bort allt nu. Det är det som jag alltid blir extra. Om du kanske har haft lite mer milda färg, kanske inte har sett. Sant. Jag bad om en Va? Oj. Om ni tyckte om den här videon, ta och gilla, och ifall ni vill se mycket mer. I think you do though. Yeah, I'll see you take it. I think you do. Don't be shy. Yeah, but don't be shy, but too much. Men nu får du se jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå! Hejdå!